Det bästa med det här yrkesvalet är ju att få se förändringar och att det känns väldigt meningsfullt att komma till jobbet varje dag, att man gör en skillnad. Jag gillar att jobba liksom med ungdomar, speciellt då efter liksom när jag jobbar på transitboendet. Och få hjälpa dem och vägleda dem och så vidare när man kommer till ett land där de inte har någonting, kommer helt ensamma. Efter studenten så jobbar jag som kock under 7 år. Men jag kände att jag fick inte ut allting som jag hade inom mig. Jag ville jobba mer med direkt med människor. Men vi har ju lite olika delar som vi går igenom, som till exempel då psykologin i andra terminen, lite sociologi, tredje terminen med juridiken som är en ganska stor bas. Och sen så går vi även in lite på prevention och intervention och så vidare för att vi ska förbereda oss inför den obligatoriska verksamhetsförlagda utbildningen. Under termin 5 då på socionomprogrammet får man möjlighet att komma ut 20 veckor. Och jag hamnade då på humana öppenvård i Lund. Så nu jobbar jag 30% här som främst färdighetstränare. Under min tid som kandidat fick jag möjligheten att gå in i kartläggningen som ungdomsbehandlare. Intensiv hemmabaserad familjebehandling är en metod som utgår från olika skattningsformulär. Så i kartläggningen då fick jag som uppgift att samla in olika skattningar. Man jobbar ju då i team av en samordnare som har den främsta kontakten då med uppdragsgivaren, det vill säga då socialtjänsten. Och sen finns ju då en ungdomsbehandlare. Psykoterapeut hade varit något som jag hade velat vidareutbilda mig till. Dels för att jag har fått chansen att få en inblick i hur man jobbar som psykoterapeut just inom systemisk familjebehandling, och att det verkar vara väldigt intressant och givande. Jag har alltid varit lite inställd på skolvärlden liksom, och jobba som kurator där. Men sen är det också så att under utbildningen så har vi liksom gästföreläsare som kommer från olika företag och olika föreningar. Och det gör liksom att man får hitta liksom grejer som man inte har sett innan, som är jäkligt intressanta de också.